Ja, nu är jag helt flintskallig. Nej, men vad fan? Så jag ska läsa texten. Vad säger jag flintskallig? Jag menar tom i huvudet. Nu är jag skallig också. För fan! Oh, ja! Kolla Ajax, jag kan hosta upp en hårboll. Men han tittar ju på mig som att han bad om det. Bara för att han gör det så ska du inte göra det. Ja, men, jag är hjälten här så dra iväg en stund. Jag kan dra till McDonalds. Fuck this shit. Men då vill jag följa med. Jag vill ha chicken nuggets. Jag vill ha de där fina små morötterna som är skalade. Vi har inga morötter i Grekland. Nej, men då får väl du skaffa lite. Han borde inte ha utsett sitt kaffeexperiment i din mikrofon. Det blev lite spänt. Det var kul att ja. Är det så här det känns att röstskådespela? Ja. Nej, tack Miku, men tack för påminnelsen. Nu ska ni få höra. En nymfdrottning kan faktiskt också prata skånska. Ni trodde att det stod sensuell för att hon skulle prata sådär mjukt och fint, men jag ska säga dig att skånska är det mjukaste, finaste du någonsin kan höra. Fasiken, jag spottar över min platta! Nej, det är fel manus! Fasiken! Perseus, Zeus, hjälp! Hello, mother. What the fuck? What the fuck? Han satte på halsen. Åh, tack. Hihi. Oh my god, jag kan inte flytta. Okej. Åh, tack. Hihi. Du kommer inte få mer av mig än att jag säger hihi. Och nu då? Oh, Perseus! Jag ramlade ner! Jag drunknar! Allt väl med dig. Jag trodde du skulle bli glad. Försvindet, helvetes monster! Men jag kan ju inte leva utan dig! Kom hit! Kom hit! Försvinner! Fy fan. Okej. Långben, försvinn härifrån! Vi har inte tid med dig och Max! Gå till den andra vattenfallet, för fan! Ni är på fel film! Horse? Vänta. Så är vattenfall. Vilket... Tack, Stone. Vilket då? Men... Are you avoiding something right now? I'm avoiding you. Ech. Måste jag göra om det? Och dold Dold var det Baldur. Dold var det Baldur. Vad fan gör han i Grekland? Det vet inte någon fan. Han ska väl ut och åka med jätterna. Vad fan gör Baldur ute i Grekland idag?
Är du fortfarande där? Om inte. Var var vi någonstans? Miles! Nu? Ah, ja. Fan, jag glömde det. Nej, det blev för fel ton! Ah. Vilket då? Nej, det var lite fel. Vad hände? Okej. Okay. Jag fick reklam helt plötsligt. Tack, telefon. Hallå där, jag är Perseus, son till Zeus. Är det... Perseus, har du fallit ner i fallet? Jag har fallit ner i fallet och bytt helt och hållet röst. Hjälp mig! Det förtjänar du! Men vad i helvete? Det är jag som är huvudpersonen nu! Kom hit nu så ska jag flå dig levande! Inte en chans! Ah! Kom hit! Jag ska visa en flå dig med en gaffel! Må Hades öppna min bakdörr för dig! Du ska ut, ditt jädra unggrälle! Må Hades öppna helvetets portar. Det gick åt skogen. Farmor, kan vi gå och äta glass? Ja, vad fan är jag? Nej, ja, vad fan är jag? Vem är du? Tja, vi skulle vilja be om gästfrihet. Om ni vet vad jag menar. Kan inte ta det seriöst. Må jag bättre? Ja, nu gör jag det. En gång till. Hörru, gör inte dina fötter ont? Och jag är hon. Jag är hum. Vi går på gatan och ska vi framåt. Äta ska vi och du betalar. Perseus, ge mig din bussa. Hur är det möjligt att du aldrig kan tänka på något annat än mat? Men ja, när du har fått rätt så har du rätt. Din jävla tjocksmock. Kallar du mig fet? Du är den fetaste personen i hela den hallucinistiska världen. Jag har inte lärt. Men det är ingen ursäkt. Kom ner nu, din lilla kretin. Jag ska bara tala med dig. Nej. Jag lovar inte göra det illa. Bara lite! Nå, berätta nu. Vad är det som är så hemskt med Medusa? Jag får lite väl hjälp. I faint. Jag kastar mig ut som en fågel i skyn. Vilken syn! Tänna vad sena, sena vad sena! Det här är underbart! Perseus, vad fan har du gjort nu då? Du har öppnat Pandoras box! Så nu är det jag som är du! Och du är jag! Och kungen! Och hunden!